här Fagerhults belysning. Nedsläpp och tag gott. Ja. Jag har alltså Helmen och Sällene. Och Sällene, och där inne har jag, vem har jag där? Jag har börjat med de lite nyare grabbarna här. Sällene och Sakko Koivo. Och Honken försvarar sig. Det är, han har alltså sig själv i mål där. Det är inte Oslin som slår Honken, det är du. Ska Koivo skjuta ett slagskott här? Men så går det nu. IFK Göteborg och Barcelona. Måste jag tre för att jag ska räknas. Hucken till Håkan Lohan. Får ni problem med det där i köksturneringar så är det ju bara att man ska ha en som sitter och tittar om de var inne. Pucken rullande puck. Kan han göra japaner? Han gör inte det. Han har backen som kommer nerifrån där och den isar det. Det sa ju just Rolle. Bättre än isare på mål än en stänkare plexer. Han sköt inte så hårt Rolle, eller hur? Nej. Han gjorde många mål på det, eller? Bara på att styra in på någon. Vet jag, han är undan. 1-4, en isare från Rolle säger vi där. Det var Rolle som sköt. Han hade